Så där, då ska jag lösa ekvationen x i kvadrat minus i i kvadrat är lika med minus 3. Och eftersom att jag har det här imaginära talet i så tillåter jag mig själv komplexa lösningar här då. Så sedan vet jag att i i kvadrat det är lika med minus 1. Så när jag skriver på mitt kladdpapper så får jag x i kvadrat minus och i kvadrat, det var ju minus 1, så blir det minus minus 1 är lika med minus 3. Så här har jag x i kvadrat plus 1 är lika med minus 3. Subtraherar 1 från båda sidor så får jag x i kvadrat är lika med minus 4. Sedan tar jag roten ur så får jag att x är lika med plus eller minus roten ur minus 4. Och Roten ur minus fyra är två stycken i. Så jag får x är lika med plus eller minus två stycken i. Så antingen så svarar jag så här eller så skriver jag x1 är lika med minus två i och x2 är lika med plus två i. Men jag väljer här att skriva x är lika med plus eller minus två stycken i.